Nej, men du vet inspiration och motivation och att lära liksom men det är, det är som färskvara bara. Du vill inspirerad och motiverad En dag nästa och det bara bortblåst. Så nu ska jag visa dig ett grymt bra verktyg som jag använder som jag har tagit fram. Kolla det. Grymt bra. Shota gärna ett Mata på. Ses på Så vi kör igen här och idag tänkte jag prata om motivation. Faktum är att jag gjorde, en, jag, kommer ihåg, jag gjorde en undersökning, nu var det, det, fan, det här måste vara två år sedan kanske, jag gjorde en, en liten undersökning på nätet, lite olika så här facebook Facebookgrupper och grejer och så Undrar vad är, vad är det du kämpar med så där, när du vill uppnå dina träningsmål, hälsomål och sånt Och det hörde typ om, om, om om igen Du var det här, ja det var två grejer faktiskt, en var ju att liksom komma igång och få till en bra träningsrutin, det var, det var en grej och jag tänker vi återkommer till i den här serien Den andra grejen som var, det var nog den, den vanligaste absolut, det handlar ju om motivation hur, hur, fan jag hittar ingen motivation! Jag vet inte vad jag ska göra Jag vill liksom, jag bara tappar motivationen, jag, jag vet inte, men jag är lite vilse Ah, jag skulle vilja må så bra och träna men, men jag, jag känner ingen motivation då. Sådär. Nej. Den är lurig du vet, för alltså det börjar ju någonstans med ditt varför, ditt varför, varför rätt så, här, va? Varför vill du göra någonting? Varför vill du komma igång? Varför vill du träna? Varför vill du gå ner i vikt? Varför, vill vi går 10 kilo, det är väl skitsamma? Eller vad, vad skulle du göra det för? Jo jag vill känna mig bättre och starkare så, ja men varför vill du göra det då liksom? Vi måste gräva här. Ta fram eh, grävskopan och bara gräv, gräv, gräv. gräv. Måste gräva så djupt det bara går för att verkligen hitta den där kärnan och gnistan till varför någonting Är, varför du vill göra någonting Varför? Jag har ett verktyg Som jag använder Återkommande Och som jag tog fram i sin Helhet 2016, så den har ju några på nacken men den är lika fräsch för det Så det här verktyget funkar skitbra och verktyget Uh, kommer ju dela här givetvis, men det finns också min fältmanual, primal fältmanual Så jag tänker vi, vi kan utgå därifrån, så jag ska dela lite bild här med Ska vi se Sådär ja Och så, så har man en schysst bild på Moi! <laughs> där. Sådär där ser så ju alldeles fruktansvärt stilig ut, den här bilden tog jag jävla gång uh, Så alltså så den här kan du ladda ner, jag ser om jag kan lägga länken här någonstans Men det är Primal eller Fältmanual, 16 nycklar, Tre verktyg, BAM! Det enkla sättet att överlista ditt psyke för ökad motivation, enklare viktkontroll och med optimal träningsvolym Så i Fältmanualen tar vi fram mycket mer grejer, men jag tänker i första hand här nu Så ska jag fokusera på det här med motivation För det är ju det som många kämpar med Och jag ska faktiskt ta ett exempel här, men innan jag, innan jag delar det här så vill jag också säga såhär att Att, eh, Ska se Du vet kompis, jag är ju på internet och så här, och du kanske har sett att jag delat lite om Ironman, jag cyklar för Spanien och sådana grejer. Och så, och så, jag får ofta till mig att de tänker du Erik, fan du tränar så jävla mycket och du håller igång och fan det är så inspirerande det är bra och oj oj vilken idrottare du är jag hör, jag hör det förvånansvärt ofta faktiskt och det är ju roligt, jag tar ju till mig det Jag suger upp det så här. Men, men i, min, min, i min värld så är värld inte jag någon idrottare liksom Jag är ju bara en person som arbetar med att leva ett optimalt liv med Så, så fullskaligt som möjligt på alla nivåer och gärna då öka min fysiska medvetenhet Det är ju en del av min livsplan här Och för att göra det använder jag mycket fysisk rörelse jag fokuserar på hälsa och träning och mindset och de här grejerna Som en del av det då men jag vill också säga som en bakgrund, min brorsa liksom, han, han spelade ju fotboll och så här men jag hade en bra kompis i grannar han spelade handboll och simma och grejer Jag gjorde inte, jag gjorde inte skit Vet du vad jag drack Jag drack Coca-Cola, Och läste serietidningar, läste liksom böcker och skit Och gjorde, jag tittade gärna på film, TV, varje gång jag kom hem, även liksom på högstadienivå så, så kunde jag bara timmar på att kolla på serier liksom, så här. helt random va? Så någon idrottare i den meningen har jag aldrig varit, jag ser mig inte som en idrottare heller. Däremot vill jag gärna se mig som en äventyrare. Vad inte? Det Det känns ju kul liksom. Och jag har gjort en del fysiska äventyr och gillar den saken, men det handlar inte om idrott och träning för mig det. Utan det handlar om en ökad fysisk och psykisk medvetenhet och vad i nuet liksom. Det är något helt annat så. Här, va. Men jag vill lyfta in det för att, att, att Dela budskapet att du behöver inte heller ha någon slags bakgrund här nu att ja oh, men jag tränar alltid och så här. skit i det, fan du har tid Det är bättre om du vill komma igång med hälsa och träning, börja nu då allt som har varit det kan du liksom Släng bort det, det, det är betydelselöst liksom, nu börjar vi på ny kula här va Men vi tittar på motivationerna här då, så vi, vi har delat texten här igen Och jag har ju delat lite verktyg så här om eh, jag har delat lite verktyg såhär om vad du kan, eh, den större liksom livsplanen så här, vad du vill åstadkomma, hur du vill leva ditt liv och så här. Men den här, det här verktyget, motivationstexten, passar ju särskilt om du har ett specifikt mål Då funkar den här skitbra, den funkar för större mål också men om du, om du har ett specifikt mål, det kan vara Göteborgsvarvet Springa 10km, springa 5km, köra en Ironman Ultramara, vad fan vet jag, cykla över en kontinent, det spelar ingen roll Men har du ett äventyr så funkar det ännu bättre Så första frågan är givetvis Vad är det du vill genomföra? Liksom? Vad är det du vill genomföra? Och det här är ju avgörande Här återigen behöver du ta lite tid Papper och penna, ett tomt A4 kanske, en, en, en penna, gå undan någonstans, lyssna på lite skön musik, meditera, slappna av, lägg dig på stranden Ta ett bad, fan gå ut kör ett kallbad, kör lite Wim hoff gör någonting så att du kommer liksom ifrån det här, data, skit liksom, kom bort bara Och sen, vad är det du vill skapa här liksom? Och så får du se vad som kommer upp Jag coachar ju ofta folk som vill springa just eh, olika lopp, Göteborgsvarv och maraton och liknande, så det kan ju vara det då Men det kan ju vara, Vad vill du, vill, vill du delta i ett lopp? Vill du hitta din grej så här, precis som jag skrivit här? Vill du gå ner i vikt kanske? Det kanske är så här viktmål, jag vill gå ner i vikt, visst antal kilo inom viss eh, tidsperiod eller någonting. Eller jag vill ha mer energi eller någonting. Men knyt gärna det här an till ett fysiskt mål liksom. Ett, ett en nummer, en distans, ett datum eller någonting. Jag tror det blir enklare då. Eh, så konkret som möjligt bara. Och sen handlar ju det här, den här, här, den här, det här målsättningen också om att Fan liksom, det måste kännas attraktivt och lockande, det kan inte vara så här. Du vet, jag vill springa, jag vill springa ett maraton Men jag känner ju inte för det, jag, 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 jag känner ju, jag känner ingen sån här gnista, det finns liksom ingen glädje i det Det känns lite så här gråtrist, men det skulle ju vara gött att göra det för att jag fått för mig det Hellre då att Ta den här maraton, kasta i papperskorgen och se, ja men det är kanske är 10 km eller, eller 15 eller 21 när jag vill springa Och det känns liksom attraktivt, där, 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 där sitter nivån Så, liksom känns, känns det här målet, känns det lockande? Fan, jag måste dricka alltså, precis torr halsen Känns det lockande, attraktivt? Får den en sån här pirrande gnistan en sån här rolig skön känsla, det pirrar i bröstet Känns det utmanande, det känns så här: fan det är jävla helvete, det väcker krigaren i mig, jag känner att, det är, det är, jag ser, jag ser krigaren framför mig som springer över bergen Något sånt, något sånt vet du vet, det ska vara något sånt, det ska kännas lite såhär, mmm, du ska känna det Känslan måste in där, in i bröstet, in i bröstet <laughs> Alla blir alla blir så hela platt hela tiden liksom. du, måste få, du måste komma igång där va så börja där, du får, du får en känsla, du, du har någonting, du har ett lopp till exempel, vi kan snacka Göteborgsvarvet eh, Och det känns liksom lockande, det känns attraktivt, väcker krigaren i dig Och sen är ju då den, den tredje frågan är så här såhär Hur vill du må? Hur vill du må kompis? Eller, eller vad vill du uppleva när du målet genomför det? Den är jätteviktig och Det handlar ju om att det ska kännas bra, jag kommer ihåg jag körde Vasaloppet till exempel, den skulle jag kunna lägga in här, jag körde Vasaloppet för många år sedan Och, det var lite innan, det var innan jag hade de texterna och verktygen och det. så jag körde Vasaloppet, jag fixar ju Vasaloppet men någonstans halvvägs i det så mådde jag skit liksom, det var Tufft, svettigt, hårt, jobbigt, ansträngande Jag hade kommit halvvägs, men vädret kom jag ihåg var helt fantastiskt, det var så här sol, blå himmel Helt magiskt, men jag var ju helt körd liksom, jag, jag mådde skit. Och så tänkte jag så här, fan... Fan Erik, det... såhär ska det ju inte vara, alltså, när jag kör Vasaloppet ska det ju vara en, ett fantastiskt äventyr, det ska ju vara the Pinnacle det ska ju vara kronan på verket, det ska ju vara juvelen i, i juvelsamlingen här, det ska ju vara en magisk upplevelse. Och givetvis kommer det vara tufft, men, men det kommer, jag kommer ändå finna liksom, glädjen i det liksom. Och det är det absolut inte, så här är det ju viktigt, hur vill du må? När du genomför loppet, hur möjlig du var efter det för loppet jag, jag vet, jag körde Ultravasan, det är nio mil löpning och när jag kom i mål där, efter nio mil löpning, jag tror jag var ute 12 timmar Det var helt fucking liksom, magiskt liksom, det var helt magiskt, fantastisk känsla eh, Samma sak var när jag körde, nej men det var Ultravasan för mig När jag bröt ihop, jag tror jag grät liksom, av lycka det är på den nivån vi vill ha det här, det är på den nivån vi vill ha det här Så hur vill du är, eller vad vill du uppleva när du når målet igenom för det? Ja okej, okay. då har du liksom tänkt på det här och klurat, du har skissat lite, du har någon pappa, penna såhär du skriver ner så åh oh, Men då, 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 är det ju dags att, att, formulera det här va? Annars funkar det inte, du måste ha det framför dig, du måste ha det framför för vi, vi måste liksom Arbeta med hjärnan och vårt un undermedvetna, vi måste få in det från något att vi bara har en idé till att det faktiskt finns Långt inne i hjärnbarken för att det ska bli verkligt Så det jag har skapat här nu då, det är någonting som jag kallar en motivationstext Jag tog fram den här Särskilt för Iron Man Kalmar som jag nämnde här Just för att jag visste att det här jävla äventyret, det kommer att vara så jävla tufft Så jag vet jag fixar det, jag måste ha något mer, så därför tog jag fram motivationstexten och det jag, det jag vill här då, det är att du tar fram en text som dels, som jag gjorde här då, liksom beskriver rent praktiskt vad det handlar om då Så här är ju Ironman, är, det handlar om träning, fysisk och mental styrka Cykla 180km, simma 38 löpning 42 mara. Jag behöver förbereda träning, högre, höga doser, jag behöver stabilitetsträning, mikromuskelträning jag behöver fokusera på uthållighet, fokus, målmedvetenhet Och dessutom om man genomför en Ironman Så kommer vi fixa andra äventyr liksom Om jag fixar en Ironman Så kommer jag kunna fixa en maraton eller ett göteborgsvarv eller någonting liksom Så sätter jag ribban här så kommer jag att fixa allting som är under den ribban Men, men den texten Vill ju också att du tar fram i din motivationstext så att du liksom bara rent praktiskt skriver vad det är det handlar om egentligen? Vad, jag ska springa Göteborgsvarvet, okej. Okay. Eh, Göteborgsvarvet är 21 km runt hela Göteborg, eh, 60 000 deltagare, deltar och lite praktisk info så att du vet vad du har att vänta framför dig sådär då. Och sen ska du göra det här. Del 2 där, det handlar ju om att, för nu ska du ta fram en text som är, som väcker de här känslorna. Vi ska köra på känslospelet här, som ett piano såklart Känslospelet, en text som.. Väcker din, din inre krigare, en text som väcker din nukraft, när du läser den här texten ska du känna lite så här. Ja, fan alltså.. Eh, det här, det här väcker, det här känner, jag känner det här äventyret, jag vill göra det här äventyret, jag vaknar eh, Så skriv, arbeta med din text tills du känner att det ger dig det, det är resultatet och sen kan du gärna göra som jag gjorde då, jag har ju fetmarkerat med versaler olika delar i den här texten just för att de orden är särskilt viktiga då Så det här är min text, jag vill gärna att du gör din text om du känner för det såklart Så en Ironman handlar om att kunna, att vara kapabel att genomföra ett stenhårt fysiskt och ett mentalt race och skör ett starkt självförtroende Något som behövs inom idrott och hälsa men också för att bli framgångsrik inom finanser, äventyr och relationer. Med glimten i ögat och en stor dos lekfullhet ska jag genomföra en träning som behövs för att framgångsrikt genomföra en Iron Man. Uthållighetsidrott, löpning och cykling är <laughs> roligt, säger jag med allvarlig röst här. Att komma till nästa nivå i fysiska strapatser i ett flow och stärker jaget och närheten till naturen och mina egna känslor. Runners High är toppen av ett symboliskt isberg fullt av upplevelser. Som du ser här så är markerat olika områden i texten här då. Så eh, kunna, kunna, kapabel, starkt, det ska finnas lekfullhet i det här, det ska inte vara superseriöst. Det ska vara liksom en glimten i ögat Det handlar om en Iron Man som är liksom en symbol i sig själv Jag vill ha ett skönt Flow genom de här Genom hela det här äventyret och de här dagarna Jag vill också komma nära naturen Återigen jag vill ha den här fysiska medvetenheten Jag vill arbeta med Med känslor, jag vet inte vad som är robot utan jag vill känna det här, jag vill väcka krigaren i mig Och det handlar om upplevelser också det handlar om att uppleva det här, det är en upplevelse, det är inte bara någonting jag drar i en, en liten checkbox här check, check och skit i det, utan det är, det är en upplevelse Så vad det är, det här är kanske 3-4 meningar någonting, så, så det du kan göra är ju att göra något liknande såklart. Du har liksom en, en beskrivande text. Sen har du din, det lite längre text, 3-4 meningar med starka värdord. Och sen om du vill också, jag gjorde ju det här, så kan du ha olika motton, bara någonting så du, som ett mantra nästan, du kan repetera för dig själv. Jag hade ju två här nu då. Så if I can do an Ironman I can do anything. Där är ju tanken liksom, om jag kan göra en Ironman Då kan jag ju ta med fan göra vad som helst. Om jag kan göra en Ironman Du, Erik, om jag kan, om jag kan göra en Ironman man. då kan jag göra vad som helst liksom. Om jag kan springa och ta mig här jävla distansen och kämpa och kriga. då kan vi springa 10km eller en halvmara eller liksom bara ha pannbenet för att bygga ett bolag eller... Eller våga testa nytt. Eller bygga relationer, eller pusha mig själv, utmana mig själv Alltså det är ju som att det här äventyret, allting som är här är ju egentligen en mental utveckling Det är ju en mental utveckling, det är ju ett fysiskt äventyr men det utvecklas ju mentalt Så det här är ju personlig utveckling liksom, in action Och sen är det ett, ett sånt till, jag tänkte fan jag vill ha, jag vill ha ett till liksom, ett motto till som ett mantra och då är det ju att uthållighetsidrott och Ironman är ett upplevelsebatteri Och ett stort och underbart äventyr värt att skriva för Så det här är ju att.. Ehm, det här är ju en enorm upplevelse liksom, hela träningen är för det och sen genomföra det Och liksom vara i nuet, arbeta med de här grejerna Cykla, simma, springa Och det är i sin tur ett äventyr, jag pratar ofta om äventyr Men var är ett äventyr, Ironman är ett äventyr Det är värt att kämpa för det här Så återigen, um, vi går upp och kollar där uh, Så den finns ju där, det verktyget finns ju där Så prime eller fältmanual, jag lägger, finns säkert någon, jag lägger någon länk här någonting Och jag pratar också om det, uh, verktyg, motivationstexten liksom i i, det liksom ingår ju motivation, eller var, varför skulle du komma igång med träning och hälsa? Så i Slash 21 dagar så pratar du om just de här bitarna liksom. Och i den utmaningen Så pågår det 21 dagar, liksom ett online bootcamp För att optimera din hälsa, komma igång med träningen Så är det jätteviktigt att du har genomfört det här För att du ska veta varför du gör det är du med? Så gå gärna och kolla på det, 21 dagar slash... Eh, Twostrongarms.se 21 dagar twostrongarms för att komma in i den utmaningen. Och då är det ju bra att du faktiskt arbetat med det här, eller vill att arbeta med det här under tidens gång. Så att du faktiskt genomför det här och, och gör det du faktiskt åtar dig att göra i den utmaningen. Så 21 dagar för maximal vitalitet online bootcamp. BAM! Kötta järnet! Ha det magiskt! Hej då. Där försvann jag.